Det är onsdag, lillördag och exakt ett år sedan SCB började med snabb-KPI, vilket är precis vad vi är här för att prata om. Med oss här i studion har vi Jens Magnusson, varmt välkommen. Tack så jättemycket. Du, KPI-inflationen för september landade på 3,1% i september, en nedgång från 3,2% i augusti. Kommentar? Jag i stort sett i linje med det förväntade, kanske någon tiondel på nedsidan till och med. Det är ju också i linje med Riksbankens prognos, så att det här var väl rätt väntat. Och det fortsätter ju då den här lilla trenden. Efter den här överraskande höga inflationen som vi såg i juni så har det varit lite långsamt avtagande nu under ett par månader. Och den trenden verkar fortsätta och det var enligt förväntan. Ja, och vilka produktgrupper är det som påverkar priserna mest om vi ska spekulera lite? Ja, det vet vi inte riktigt, därför att idag kom ju då som sagt den här flash CPI eller KPI och då får man ju dessvärre inga detaljer utan nu får vi de här totalsiffrorna då. Men vi misstänker väl till exempel att under sommaren så var ju det här med utlandsresor väldigt upptrissat. Förmodligen har det fallit tillbaka en del. Klädpriserna var lite också högre än vanligt under sommaren. Det brukar vara lite sommarreor och så som inte riktigt kom. Och eftersom de var högre under sommaren så är de förmodligen lite lägre än vanligt nu då. Men så där kan man hålla på och spekulera. Men vi får ge oss till tåls någon vecka till innan vi får detaljerna. Vad i de här produktgrupperna, om vi ändå ska prata lite om det, vad är det som påverkar prisförändringarna? Är det tullar, säsongsmönster? Ja, precis. Båda de sakerna kan det vara. Tullar möjligen inte så mycket, för det är inte så mycket tullar in till Europa som har förändrats på det sättet. Men säsongsmönster är ju viktiga och där är ju sommarmånaderna ibland lite speciella och sen går vi in i en annan period nu under hösten och september, liksom första höstmånaden. Och då är det ju lite sån här ibland reor under sommaren på vissa varor. En del priser går snarare upp under sommaren, resor till exempel, och så faller de tillbaka nu. Så att jag skulle säga att det är en viktig effekt. Sen förstås alla runt omkring priser, alltså världsmarknadspriser och transportpriser och sånt som kan förändras spelar förstås också in. Hur lång tid tror du att det tar innan vi ser effekterna av tullar, den expansiva budgeten, vi hade en räntesänkning? Ja, precis. Nej, men den expansiva budgeten då, den så att säga, dels så får den ju en konjunktureffekt förmodligen, men den börjar inte gälla förrän 1 januari ska vi komma ihåg till att börja med. Det är då vi får räntesänkningar, möjligen lite ökad köpkraft hos hushållen som borde, och det är tanken att den ska öka efterfrågan lite grann i ekonomin. Det kan förstås sätta en liten uppåtpress på priserna, men sen finns det ju i budgeten också ett antal saker som snarare sänker inflationen. Och den stora saken det är ju förstås den sänkningen av matmomsen då. Den kan nog göra sådär en 0,7-0,8%. Och sen har man dessutom lite sänkningar av elskatter och annat. Så att det där blir intressant, för det där ska ju Riksbanken egentligen då försöka se igenom. Men om man bara tittar på själva inflationssiffrorna så kommer ju det ha en tydligt nedåtpressande effekt på inflationen. Så att det blir intressant att se. Men det blir ju framförallt till nästa år då. ECB-ledamoten Olli Rehn, ska se så att jag säger hans namn rätt, varnar för att inflationen i euroområdet kan landa under 2%. Finns det en liknande risk i Sverige? Ja, det gör det ju. Och med den här matmomssänkningen så är det högst troligt att vi kommer hamna under 2%. Men som sagt, den är ju lite artificiell. Dels så är den ju tillfällig. Alltså, om man inte fortsätter sänka momsen så kommer den så småningom falla ur då jämförelsen. Så när 12 månader har gått, ja, då kommer inflationen liksom återställas. Och då tror vi ändå att den kommer landa närmare 2%. Men under en period, absolut, då kan det bli, eller då kommer det antagligen hamna under 2%. Det är vår prognos också för 2026. Knappt en månad kvar till nästa räntebesked från Riksbanken. Är det någonting som påverkar dem? Inte i dagens besked, annat än att jag tror att de känner sig lugna och trygga med det beslut som de lämnade senast. Och det var ju lite grann det man kallar för en hawkish cut ibland. Alltså att de sänkte en gång nu men signalerade att nu är det nog i princip klart. Vi trodde ju till och med att de kanske skulle lämna dörren lite mer på glänt för ytterligare en sänkning senare i höst. Men det gjorde man inte riktigt. Sen kan de förstås ändra sig ändå. Det är inga konstigheter. Men som det ser ut nu så bibehåller vi bilden att de nog kommer pausa ganska länge. Resten av det här året, de är nog liksom färdiga och kanske hela nästa år också. Så att jag tror att det här var, som jag kanske nämnde, tittar man på KPIF exklusive energi, vilket nog är det viktigaste måttet just nu för Riksbanken, så landade det på 2,7%. En tiondel lägre än vad vi hade i vår prognos, men precis vad Riksbanken hade i sin prognos. Så att därmed så känner de sig nog ganska trygga med sitt beslut från senast.
Du, en liten bonusfråga då. Regeringskris i Frankrike igen. Hur allvarligt är det här? Ja, precis. Nej, alltså, det är ju allvarligt för Frankrike och väldigt besvärligt. Frankrike har ju en krånglig situation, stora budgetunderskott, hög statsskuld. Helt hopplöst tydligen att få till någon typ av budget som alla kan ställa upp på eller åtminstone acceptera. Och sen dessutom då ständiga regeringskriser. Tredje premiärministern som avgår på ett år, femte på 2 år. Det är ju inte så man skapar stabilitet i ett läge när Frankrike och fransk ekonomi verkligen skulle behöva stabilitet. Så att vi får se. Än så länge så visar inte det här tecken på att bli en europeisk kris eller liksom en internationell kris, utan det är fortfarande besvärligt för Frankrike framförallt, men inte så mycket för Europa. Men det är absolut någonting som kan påverka eurokursen och redan gör det lite grann. Så att det där får vi hålla ögonen noga på och se om den här franska krisen också blir en europeisk kris. Ja, är det någonting vi ska vara oroliga för här i Sverige då? Alltså man kan gå orolig för allt möjligt. Jag tycker väl man får väl ha som utgångspunkt att det här fortsätter vara en fransk angelägenhet i första hand. Men det är ju ett tecken på hur svårt det är att vara i den här franska situationen, där ju för övrigt flera europeiska länder är. Det vill säga både i grunden ett ganska hög skattekvot, så det är svårt att bara finansiera saker genom att höja skatter, för då snedvrider man ekonomin på andra sätt. Men också en hög skuldkvot som gör att det är svårt att liksom låna mer pengar, utan om man försöker göra det, då slår det på räntorna och så får man besvär. I det läget är ju till exempel Sverige i en betydligt bättre situation. Där har vi visserligen också ett relativt högt skattetryck, men vi har en låg skuldkvot så vi kan fortfarande låna, och det är det vi gör nu med den här expansiva budgeten som du nämnde. Vi lånar helt enkelt mer, och förmodligen kan vi göra det ett tag nu utan att marknaden slår back ut och höjer räntorna för oss. Tack snälla Jens Magnusson för att du var här och gästade oss den här morgonen. Vi säger också tack till dig som har tittat. Klockan 8.55 drar Börsmorgon igång och bland annat följer de noteringen utav Verisure. Missa inte det här.